Hur mycket makt har egentligen flyttats till EU? Det är mycket. I en svensk kommun påverkas 60% av besluten av EU-lagar. Till och med en sån sak som vilken skolmat kommunen får köpa kan stoppas av EU-regler. Vad är problemet? När makten flyttar till Bryssel blir det svårt för vanliga människor och folkrörelser att påverka. I EU kan stora företag köpas inflytande genom lobbyism. Fossilindustrin har till exempel lyckats hindra tuffare klimatpolitik. Och kemiindustrin kämpar för att farliga gifter ska vara tillåtna. Det finns de som vill flytta ännu mer makt till Bryssel och bygga en superstat med EU-skatter, EU-militär och höga murar mot omvärlden. Men om man bygger ett korthus för högt är det risk att det rasar. Jag och partiet Vändpunkt vill gå en annan väg. Vi behöver flytta tillbaka makt till länder, kommuner och medborgare. Länder borde få ha rätt att ha tuffare miljökrav. Skolor borde ha rätt att servera mat som odlas nära. Länder som behöver lämna den misslyckade valutaunionen EMU borde få rätt att göra det. EU behöver uppmuntra frivilliga samarbeten där grupper av länder kan gå före och visa vägen om allt från solidariskt mottagande av flyktingar, att stoppa skatteflykt till att göra det lätt att boka tåg mellan olika länder. EU behöver varken centralisering eller sammanbrott. Vi behöver ett flexibelt samarbete där makten flyttar närmare människorna. En vändpunkt.